Fíjate no ti, el R368 escribe más sencillo por ti et fem. Sorry. Ada. Por ti et fem. Sorry. Tio tol, entol o tio tol, sorry, fira multiplicera med. Fem upphittil et, adera med. Et multiplicera fem upphittil nio. Basen tio. Sorry, 20 adere med 1. Basen 10. Sorry, 21 med basen 10. B. 22, 3. Sorry, 2. Multiplicerar med 3 upphöjt till 1. 1, förlåt. Adere med 2. Multiplicerar med 3 upphöjt till 0. Basen 10. Sarvi 6 adere med 2, basen 10, lika med 8 basen 10. Si. Et 101, 2. Så har vi et multiplicerar med 2 upphöjt till 3, alltså det här är hundrade hundratal i basen 2, kan man säga. 0 multiplicerar 2 upphöjt till. Nej, 2 upphöjt till 2, förlåt. Jag ska göra så här. 2 upphöjt till 2, därför är det hundratal som vi sa. Och därmed 0 multiplicerar 2 upphöjt till 1. Och därmed 1 multiplicerar med 2 upphöjt till 0. Och med basen 10. Så har vi, den här är 4, den här är 0, och där är med 1, basen 10. Så har vi 5 med basen 10. D, så har vi 101, basen 5. Så har vi 1 multiplicerar med 5 upphöjt till 2. Och därmed 0 multiplicerar 5 upphöjt till 1. Och därmed 1 multiplicerar 5 upphöjt till 0. Med basen 10. Så har vi 25. Och därmed 0. Och därmed 1. Med basen 10. Så har vi 26 med basen 10.